Varför datum? Julafton! William, det är jul! Jag vet! Så du tittar på Kurt Olssons jul? Jajamän! Låt honom bli fin. Man kan ju inte titta på Kurt Olsson utan pepparkakor. Damn right! Kan du hämta några? Visst! Det är som jag fått det himla massa brev här som jag sagt tidigare. Dennis? Mm. Det räcker med Oscars pepparkakor. Jag vet, jag älskar dem. Du vet att de är giftiga, va? Va? Du hörde mig. Jag känner ingen. Första pepparkakan, den är helt ofarlig. Men det är den andra, det är de gifter sig till. Dennis, minns du vad som hände förra gången du trodde på mig? Kanske. Dennis, du låg på akuten i en vecka. Jag tror det fortfarande inte. Säg inte att jag inte var med nu. Tjärn! Tjärn! Det är vi då, Vice eller... Ja, bara Dennis och Ville. Ja, tyvärr. William. För alla andra scumbags så vill inte ha med oss att göra. Mest av Jonte. Men det mesta vi ville säga var att det här var inte riktigt den videon vi ville göra. Men det enda var att Jonte var huvudkaraktären då. Och Jonte har aldrig tid med oss. Så det blev ingenting av den. Så vi skrev bara ihop det här lite snabbt. Och ja, det blev ganska bra tycker jag. Mm. Sen ja, det var väl i princip det. Och kom ihåg, ät fan inte mer än 2 stycken av Kung Oscars pepparkakor. Det kommer fan förgifta er. Den är så jävla kryddade. Det var väl allt antar jag. Från oss alla till er alla, en riktigt god jul. Nej.